Hej och välkomna till julkalender 2017 med Pradip. Det här är för lucka nummer 6, alltså utmaning nummer 6. Det ni gör är att ni tar glass, ni tar någon konstig dryck. Det här är ingefära dryck. Ja, i alla fall. Så blandar ni det. Ni ser, det finns glass här inne, eller hur? Skål. Så blandar ni de här två dryck. Det här ser riktigt bra ut. Wow. Smaka okej. Just det. Ja, så det är exakt det där ni ska göra. Ni tar någon valfri glass. Någon dryck som ni tror att inte passar så bra, som till exempel jag tog ingefära. Och så smakar ni. Ni blandar, ni smakar. Ni lägger upp videon på som ni smakar, antingen på YouTube, länkar där nere, eller så lägger ni upp det på Instagram och hashtaggar julkalender 2017 med Pradip. Ses imorgon.